farsan för det, säger jag bara. Helvete, jag har kunnat dö för fan. To my bones, it feels like I don't know you anymore. I don't understand. What's up mina verkar och välkomna tillbaka till en helt ny video. Vi står här utanför min port. Rappar Lidköping, förstår du. Nu väntar jag på skjutsen så tar oss till gymmet. Nice. Sen kommer mannen, myten, legenden, fucking Lukas Simonsson, eller vad fan han nu heter. Det blir fett nice. Hela läget. Jag känner vi bara. Skjutsen kommer där. Dobre. What you mean, what you mean? Simon är segerfärden alltså. Fan, det är du vet då. Är det Noko Toko? Det är dags för Noko Toko. Ah, ja. Jag vet. Ja, ni förstår ingen Noko Toko utanför gymmet. Fan, fuck, jag är så tror jag annat. Represent Noko. Noko är ändå en trevlig, härlig smak, så att säga. Tycker du om den nya då? Den är fucking underbar. Är det bra eller? Va? Bra eller? Good shit. Vad är challengen? Du tar en skopa. En hel skopa, Noko, skaka runt i munnen och kolla om du kan svälja det efteråt. En hel skopa måste du ha. Ja, det är tillräckligt. Splash zone. Så, hela skiten. Och sen... Noko. Noko, och sen gör du det som vanligt. Så. Jävla gud. Tror du att jag inte var med på det där överhuvudtaget första gången? Det är såhär skrutt, skrutt. Skrrra! Skidiki pappa! And the poo poo turu boom! Skia! Tu tu ku ku tun tum! Pum pum! You done know! Säkert. Jag vill inte se ditt tryckpass, jag vill se Lukas. Det kommer, chilla alltså. Vi måste få se lite burk life ass. Annars tryck inte på den här skiten. Träningen är viktigare än en jävla Lukas. Men han kommer, jag lovar. Ni såg det här! Jag har bara tre saker att säga. Eller, tre håller upp, två. Tack så fan för att ni tittar. Lukas, du är tung. Du kommer göra min video, Shane, som Tarsan och de gjorde. Och tre. Let's do the thing! Det är blad du tar. Du måste plocka den med känsla, du vet så här. Ja. Yes. Ja. Förstår du det? Du vet inget. Jag inte vet, mina burkar, det att jag är väldigt passionerad. Grov blandare, så nu kör vi. What's up alla som burkar? Vi är alltså på Pitchers i Lidköping just nu. Jag heter John och jag behöver ganska lullig faktiskt. Jag ska hjälpa Jesper Mans vlogg idag. Den är i fara, så nu kör vi. Är du taggad för ikväll? Så in i helvete då. Vi vandrar in i den här klubben, jag, Mini och Tony. Jag vet inte om jag använder den här grejen, eller hur man gynnar vloggar, men vi hoppas det bästa. Hej! Våran, jag är en hög person. Här står jag och jobbar. Lär mig inte på prat. Infokäll om vart han kan vara. Det är han, jag ser. Nu kör vi va? Lukas Simonsson. Vårdan är du? Nej. Är du från Lidköping? Hur kör du Red Bull? Story time. Ta med detta nu. Jag tror att jag är den största bonden av alla er som är på det jävla stället. Det är så. Där har du glömt att glömma svaret från Västern. Nej, jo. Ja, jag har kollat på det. Det var alltså Lukas.
Micke Simonsson. Ja, snabbt träffade han till gött snack. Och ja, det var fantastiskt faktiskt. Säg till dem, vi kommer med. Kom då! Kom då! Vad med fan? Pitchers är bra, broderburken, han är bästa bartendern. Var och hälsa. Subscriba, hoppas jag. Gilla videon, allt, allt! Hör ni det? Jag lovar det. Det kommer bli bra. Samma, gilla han, gilla han! Pressuken har gett en jävel. Inne på Pitchers. Kolla här, får du fokus på den? Jag får fokus på den. Hade det varit morsan, hon är allergisk, då hade hon dött. 50 cent så överlever jag för att jag fick inte med det. Tacka fan för det. Tacka farsan för det, säger jag bara. Helvete, jag hade kunnat dö för fan. Det är bättre alltså. Jag är sick, ja. Jag skojar ju inte. Det är ju inte den grejen, jag vill bara visa för er att jag har fått ett jävla getingsick. Och jag vill att alla ska tycka synd. Fan, det är ingen som tycker synd om mig. Lukas, min far är ett jättestort fan av dig. Kunde hälsa till Henrik Björkman och så säga något roligt till han. Henrik Björkman, för fan. Om du nu tycker om mig så kolla för fan i helvete imorgon. För då blir det grejer, det kan jag säga. En geting av bil stuckit mig här. Den stack mig för fan. Rätt här. Som en tjock. Den stuckit mig. Den stack. Den stuckit. Timon Agrén, verkligen. Kul att du tittar. Tjabla och tjabli. Jag har fått ett getingsk. I alla fall mina burkar, tack för att ni kommit till Pitchers. Umgås lite med Lukas, han var good times. Det är komiskt som han är. Det var allt. Så jag får önska en fortsatt trevlig kväll. Hitta subscribe button, likea videon som min vän Pagge sa. Subscriba, hoppas jag. Gilla videon, allt! Får ni ha det så jävla bra, peace out. Linköping, jag fan, varför är vi inte sköpte? Nej, jag skojar bara.